Okej, YouTube. Alltså, ni vet den bara lota Epic Chesten på köldpaddan eller vad det var? Den videon har jag hittat en sak nu. Det är någon fyrstick som springer runt i ett game. Alltså den springer runt bredvid mig i ett game. Ja, vi rullar upp klippet här. Nej, vad såg ni det? Den här fyrsticken alltså. Vem var det? Den som var det får bara likea. Hej då!